Hej och välkommen till FireMic. Då ska vi testa en ny dricka idag. Och det är Lohilo. Och det är Bali Beach. Och det är utav ananas och drakfrukt den här gången. Så ser den ut. Någonting där. Riktigt god. Den var riktigt god den här. Den får lätt en 10 av 10. Så om ni ser den, köp den. Hej på er.